Repet, hur gick det? Ja, men repet gick, alltså första gången gick bra. Andra gången gick det mindre bra. Vi har en hel del kvar att öva på innan fredag. Men det är 2 dagar kvar. Men vad kör ni för dans? West Coast Swing. Eller man bara, vad är det? Alltså ingen aning. West Coast Swing. Det är en dans från typ västkusten. Inte i Sverige då, utan i USA. Som man dansade, alltså jag tror att jag har lärt mig rätt nu. På typ 40-talet. Och sen blev den poppis under 70-talet. Det låter som att det är fart i alla fall. Ja, men det är väldigt fart. Så det är mycket energi. Man blir glad tror jag av att se den. Men ja, nu är jag staggad. Mm. Vad tror du om chanserna på fredag då? Men jag tror om... Jag kommer göra mitt bästa. Och det har ju gått bra hittills. Så jag tänker fortsätta att göra det och bara kämpa på som attan. För vi ligger lite efter i vårt schema nu. Och du berättade förra veckan att du haft ont i rebenen. Tror att du kanske har någon spricka där. Hur har det gått? Ja, men de känns bättre. Vi gör inga lyft som påfrestar rebenen. Däremot så har Alex lyckats stämpla mig den här gången. Så nu har jag istället en svullen vänsterfot. Men det är så här, det är som att man bara, okej, men nu fattar jag. Man kommer aldrig mer känna sig hel förrän liksom man har åkt ut. Då blir man liksom frisk och kry igen. Och förra veckan så hyllade ju din storebror, Theo. Han har varit på plats varje vecka. Kommer han vara på plats nu också? Ja, självklart. Och den här veckan så kommer jag hylla min mormor. Okej. Ja, så det blir lite speciellt. De bor ju i Holland, hela släkten. Så de tittar ju varje fredag därifrån. Hon skulle ju kommit hit första programmen, men hon började må lite för dåligt för att klara av det. Så att den här dansen, alltså de dansade swing under kriget i Holland. Så hon blev så glad när jag ringde och berättade att vi skulle dansa swing. Hon bara, åh, det är precis som vi gjorde. Ja, vad fint. Alltså, men hon kunde inte vara på plats? Nej, alltså så här, det funkar inte. Hon orkar inte flyga. Hon är 92. Så att det blir lite tungt. Men vilka är mer på plats då förutom storebror? Ja, men hela familjen, kompisar. Och sen så tror jag har ju kört partitempen. Så att jag har bjudit in alla politikerna, alla partiledarna. Så får vi se vilka av dem som kommer komma. Men några har redan tackat jag. Kan du avslöja någon? Ja, men Annie kommer vara på plats i alla fall. Men jag har bjudit in allihopa, så vi får se vilka som har lust att komma. Men vad tror du om chanserna då? Förra veckan så åkte ju Gustav ut. Vilket var väldigt förvånande för många. Är du rädd att hamna där i mitten? Alltså mitten är ju livsfarligt, men jag tror att vem som helst kan åka. Jag tror att man ska vara beredd på allt. Och sen så får alla som tittar, kom ihåg att rösta på sina favoriter. Jag tror att det är liksom, det handlar om. För att poängen kan svinga så här, det har vi ju märkt. Jag hörde från några andra också att de har förberett lite så här tacktal om de skulle åka ut. Har du gjort det? Nej, men det kanske jag borde göra. Jag kanske borde sätta mig och tänka till lite. Alltså att jag inte bara stormar ut och gråter. Men stort tack och lycka till på fredag. Ja, tack så jättemycket.